Då var det öldags igen då på Kurbergs YouTube-kanal. Ölkanalen för ölnördar. Vi har någonting från Ten Hands Brewing. Och det här är deras Telepathic Rainbow Alligator. En 7%ig hazy IPA. Kostar 39,90 på Systembolaget. Jag tror att de har gjort en collab här, ska vi se här. Nej, ingen cola. Men Ten Hands Brewing från Karlstad. De gör bra öl. Eller jo, där står det. Nej, det står inte. Jag trodde att det var en cola. Men ja, skitsamma. 39 spänn, snygg burk. 33 centiliters burk. Tar vi och öppnar. Och det regnar, det är mörkt. Och det är en sån där... så. Till och med att man andas så är det... Det börjar bli kallt ute. Det börjar bli kallt. Tråkigt. Men det är så det är när det är höst. Oj, oj, oj. Nej, jag behövde inte dyka. Jo. Jag gjorde en dykning ändå. Okej, den här är humlad med... Vad stod det? Citra. Först en torrhumlad med citra. Citra och någonting. Och sen är den andra torrhumlingen. Så det här är dubbeltorrhumlan. Så andra torrhumlingen är Citra Kryo och Idaho 7. Men den första var Citra och... Ja, det var någonting i alla fall. Skitsamma. Hur ser den ut i kameran? Ser gul ut. Och den är gul på riktigt. Två finger, vit skumkrona. Jävligt gul och fin. Lite sedimenta på botten. Små bubblor, medelstora bubblor. Ser nice ut. Vi tar och doftar. Doftar lite tropiskt. Nektariner och apelsiner. Man får lite så här vit malt. Ljus malt. Vad har vi mer då? Ja, men lite grapefruit. Ganska trevligt. Vi dyker in. Skål! Mm. 7%. Bra hinkability. Medelfyllig. Väldigt lite söt. Väldigt lite. Väldigt fruktig. Mycket grapefrukt. Apelsiner, nektariner. Vi har ananas, passionsfrukt. Lite talbar. Och så det är lite annat. Det är typ så här... Det är någonting annat. Det är typ så här som att det är lite jordgubbar. Det är lite kiwi. Den har lite jordgubbskaraktär, lite kiwi-karaktär. Ganska trevlig. Torrhumlingen är jättebra. Och kolla hur det regnar bara. Ser ni regnet? Helt sjukt, det bara kommer in. Så att jag får dricka den här fort. Eller göra review fort. Jag tycker den här är väldigt trevlig. Den är välgjord. 39,90, det är lätt. Det får den kosta. Jättebra mouthfeel, jättebra. Jättebra humlad, inte alls för mycket torrhumlad. Väldigt fruktig, ananasig som sagt. Har lite talbar som jag sa. Den är lite dank. Och lite stickig, den har en antydan till det. Så att den här är ju jättetrevlig. Ser trevlig ut också. Fan, ja men det är en bra dryck. Men vad ska den få i betyg? Det är nästan en 4. Den är ju så lättdrucken så det är nästan en 4. Men grejen, den kostar 39,90. Stigbergs Måsen. Vi har Amazing Haze. Vi har Two Earl. Deras World Domination. Och du får mycket mer öl för pengarna. Så därför den här kan inte få en 4. Den får 3,75. Det är ändå fortfarande bra. Den är stark, väl godkänd. Men den har 4 kvalitet. Om man säger så. Men inte ändå riktigt där. Den är typ 3,85 typ. Den är god, den är trevlig. Så det är inget fel att dricka den här. Rekommenderar ändå den här. Den är en bra öl. Tack för att ni tittade. Och ha en bra natt. Vi ses. Skål.